Vi är karrar i arbete. Vi är karrar. Vi är karrar i arbete. Varje gång jag ser en grävmaskin tänker jag instinktivt arma dagar. Till det var en har gjort. Dränera dem, montera den, gräva i fjärrvärmeröjeri. Vem vet? Bäst vi går tid och si. Jag står här bakom stängslig och jag gör ett nej. Tills de grabbar som jobbar är det sista som jag vill. Ska ni sprängklar så tar ett steg tillbaka. Jag vill bara få stå här och si. Våra kallar i arbete. De rätar upp och gräver grop. Jag står och ser på alltihop. Vi kallar i arbete. För hela dagen vill jag bara si. På kallar i arbete. Vi är karrar. Vi är karrar i arbete. Vi är karrar. Och då jag sina i Midimex är det som en reflex, sin värme väx. Som är till och med bättre än Gore-Tex jag vill se. Ta vindkraftsvingar dra förbi. Den är grövre man nice skokontroll. Färdig vibrera, forma, armera, pompbilen rullar in. Den behöver 14 kubik men ingen panik. En kommer bak i kaffepaus inte och pojkan varit klar. Är jag ej smäng kvar. Och då går jag in och si på gym. Och när kallar i arbete. Den vaskar guld, lagar flis och kör med lastbilar på is. Det är kallar i arbete. För hela dagen vill jag bara se på karrar i arbete. Karrar i arbete. Vi är karrar. Vi är karrar i arbete. Vi är karrar. Karrar i arbete. Karrar i arbete. Wow. Vi är karrar i arbete. Vi är karrar. Fällare träskogen, men inte najsira ske. Ja, då får man nog befunder hur då hänt faktiskt är det. Fast den tiderna förändras måste nog ha varit så att då den byggd pyramida stod en kupp och skåda på. Sten och klyver block, den slipar slet och lyfter upp. Det är karrar i arbete. För hela dagen vill jag bara se på karrar i arbete.